Hej killar, vad bråkar ni om? Ni försöker avgöra vem som är starkast. Ni borde hålla en tävling om det. Jag är säker på att Maverick kan ordna något åt er. Okej, jag hämtar honom. Du Maverick, vad gör du? Det är riktigt imponerande, Maverick. Max och Mike tjabbar om vem som är starkast. Kan du hjälpa dem att avgöra det med en tävling utan att någon blir skadad? Mamma. Haha. Mamma. Hej Mia, snygg landning. Mamma. Pappa. Är du redo att hjälpa till med tävlingen? Haha. Okej. Har du en idé till tävlingen, Maverick? Mamma, min mamma, lilla. Hej killar. Är ni här för att hjälpa till med tävlingen? Vakna killar. Det är dags för tävlingen. Okej killar, ni ska lyfta alla de här bollarna och lägga dem på piedestalerna. Varje boll är tyngre än den förra. Den som lyfter flest av de tunga bollarna vinner, okej? Då kör vi! Tiden är ute killar. Det verkar som att Mike lyfter den tyngsta bollen. Okej killar, den här gången ska ni kasta tunnor över flaggan. Och varje tunna är tyngre än den förra. Det är bäst att du aktar dig, Maverick. Max, du kastade över den tyngsta tunnan, så du vinner den här rundan. Mamma, min mamma, lilla. Den här gången är det ett lopp, killar. Den som först kommer över linjen med vikterna vinner tävlingen och blir monsterstadens starkaste monstertruck. Är ni redo? Tre, två, ett, kör! Det är svårare än det ser ut, inte sant? Vad är det som är fel, Mike? Kvicksand! Åh nej! Kan någon hjälpa honom?
Maverick har utsett Mia till den starkaste monstertrucken. Hon bar Mike över mållinjen tillsammans med hans vikter. Killar, ni får nog lösa det där själva. Hej Mia, det verkar som om du har riktigt kul där uppe. Wow Mia, det där är imponerande. Ta det försiktigt där uppe. Åh nej! Ta det lugnt, Mia! Jösses! Mia, är du okej? Du bröt av ett av rören när du ramlade. Nu kommer brunnen att svämma över. Vi måste kalla på Maverick. Vi är strax tillbaka, Mia. Hej, lille Maverick! Varför är du så ledsen? Åh, jag förstår. Du önskar att studsmattan kunde få dig att flyga i luften. Jag är säker på att du kommer att klara det tids nog, vännen. Under tiden har jag ett uppdrag åt dig. Mia gjorde några loopar men fastnade i brunnen. Den kommer att svämma över. Kan du ordna med hjälp snabbt? Mia, är du fortfarande där? Brunnen är halvfylld med vatten, Maverick. Vem ska vi kalla på som kan hjälpa Mia? Milo och Mitch, såklart. Vi hämtar dem. Hej, monsterkranarna. Något har hänt med... Killar, lyssna! Maverick behöver er hjälp. Mia sitter fast i en brunn som håller på att bli översvämmad. Kan ni hjälpa henne? Kanon! Då kör vi! Där är hon. Skynda er killar, hon drunknar nästan. Oroa dig inte Mia. Maverick har tagit med sig hjälp så att du kommer ut. Nästan där killar. Använd er krok. Vi har dig. Mia, försök att inte ramla. Tack för hjälpen, kranarna. Ni är ett superbra team när ni jobbar tillsammans.
Men hur ska vi kunna reparera de där rören? Jösses. Maverick, Mia erbjuder sig att visa dig staden som ett sätt att säga tack. Äntligen flyger du, Maverick. Ha det så roligt!